idag så får ni höra lite vad jag har hittat på så. Det började med att jag vaknade vid typ 12, någonting sånt tror jag det var. Men det var ju nyår igår så att man har rätt till att sova länge. Sen så, ja, vad gjorde jag mer sen? Jag tog det bara lugnt. Jag satt lite grann vid datorn, min sambo hade vaknat tidigt så han gick och la sig en stund. Jag kollade lite grann på julshowen där från Hasshowen eller hur man nu, ja, vad det nu heter så. Jag har inte kollat klart på den nu, jag håller på att titta. Ja, sen så var vi en, hämtade min väninna mig, så vi uppe i stallet lite runda och jag filmar ingenting där för det är så mörkt och mycket av det har ni ju redan sett innan och ja. Men jag får se imorgon om vi ska kanske tömköra Filip lite och lite så här. Så att man kan filma då. Och undra på vilken tid och allting det blir. Men vi gick runt om hästarna i alla fall också. Och det behövde jag också. För jag har sen gått upp ett kilo på den här julen. Inte bra. Så jag måste börja träna igen. Men så tyvärr så har man ju hemmagym och lite andra grejer så som man kan träna. Så att det ska nog gå. Men nu ska jag kolla vidare på hårshowen och sen ska jag fixa lite mat. Det blir väl nudlar eller någonting ikväll tror jag. Det är enkelt. Men ja, jag hoppas ni har det. Haft en bra första dag på första året. Jag har haft en rätt seg dag, men ja ja. Men som sagt, imorgon kommer lite roligare videos. Så hej då så länge. Från ett mål och en idé, från dröm till verklighet. Vi visar hela